Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag ska vi öppna ytterligare en adventskalenderöppning. Och det är dags för det här. Jag vet inte riktigt hur man säger det här märket, men det är Vamisa. Och den kommer i en, först kom den i en påse. Och sen så kom den i den här tyget som jag inte har tagit bort. Och det här är ett K-beauty märke. Jag kanske har fel nu förresten, frågan är om det inte är ett japanskt märke. Jag är lite osäker. Det enda jag någonsin har testat ifrån Vamisa, jag kommer säga det så, förlåt om det är helt fel, det är deras toner. Den kom i kalendrar förra året och jag älskade den, den är så bra. Så det var det som gjorde att jag köpte den här. Jag köpte den här först på Lyko. Och sen så kom det fel kalender hit, det hade blivit ett litet missförstånd eller någonting problem. Så här ser så själva kalendern ut, Vamisa. Så här ser det alltså ut, Vamisa. Whatever, och sött litet tyg som jag är övertygad om att man kan återanvända, jag slänger iväg så länge. Och sen så fick jag beställa den igen, jag tror ifrån Bangerhead. Den är ganska dyr, 1800 kronor någonting, väldigt mycket pengar i alla fall. Och jag har länkat den här under videon, om ni är sugna på lite... jag vill inte säga K-beauty för jag tror inte att det är K-beauty. Om ni är sugen på lite asiatisk beauty. Och eftersom den här är ganska dyr, nu tar jag den här lilla saxen bara här, så har jag också ganska höga förhoppningar. Jag har vet, här står en liten spoiler. Den slänger vi bort. Den är fenomenalt vacker. Frågan är om det står här Construction of Seoul. Nu kan inte jag uttala saker, men då är den kanske koreansk i alla fall då. Men så här ser den ut, utvecklad. Så I'm very excited. Jag har öppnat massor av adventskalendrar på min kanal. Vid det här laget tror jag att vi är uppe vid 80 stycken. Det är helt vansinnigt många. Och om ni undrar varför mitt smink inte ser så fint ut längre, så var jag precis ute i ösregnet. Och mitt hår har typ också lagt sig, trots att jag la massa tid på att styla det i morse. Very nicely. Men let's hop over. Resten av året öppnar jag jättemycket smink... öppnar jag. Resten av året gör jag jättemycket sminkvideor. Så stanna jättegärna på min kanal och kika in resten av mitt content. För att jag är superrolig. Låt oss börja då. Då ska vi se här. Det är inga... Åh nej. Det är inga nummer på luckorna. Får man öppna vilken ordning man vill då eller? Vamisa advent calendar. Jag håller inte på att läsa nu. Jag ser ju att det står här. Made in Korea. Så det är något koreanskt, eller ett koreanskt märke ändå. Men då vet jag inte ens var vi ska börja, för att det är luckor, men det är inga nummer på. Jag börjar väl bara i ett hörn då. Jag börjar väl längst bort ifrån då. I lucka nummer ett då, så är det alltså från Vamisa, deras Organic Seeds Hair Treatment. Fermented, jag tror att det är en grej som är väldigt stort med det här märket, att allting är fermenterat. Alltså att det helt enkelt, om jag bara säger rakt upp och ner att saker är ruttna lite, så är det inte vad det heter, ni får googla vad det är. Men väldigt mycket koreansk mat, jag älskar koreansk mat. Det finns flera stycken trevliga koreanska restauranger här i Göteborg. Det är liksom lite, vad ska man säga, inlagt. Nej, jag vet inte, fermenterat är fermenterat, det spelar ingen roll. Det här står i alla fall att det är gives soft and glossy shine hair. Spännande. Ni, alltså ni har sagt, när jag sa nej men jag kommer nog inte öppna den, den är väldigt dyr, så var ni jättemånga som sa jo du måste öppna den. Det är, de har jättemycket bra grejer, så jag kommer nog behålla en hel del från den här kalendern. Ja, jag bara fortsätter väl neråt här då. I ingen speciell ordning överhuvudtaget, jag tar bara nästa lucka lite den. Där har vi Organic Seeds Shampoo Dry Scalp, så det är samma serie ser ut att vara. Men det ena är hårmask och det andra shampoo. Vi kan ju bara gissa att balsamet också kanske kommer sen då. Här har vi något litet. Oj, oj, oj. Organic Roots Toner for Men. Jag trodde K-beauty och så var väldigt icke... Oj, vad gott den här luktade. Åh! Supergott! Så mycket ska inte en toner dofta, men jättegott. Jag trodde att K-beauty var väldigt unisex. Jag kanske har jättefel. Vi ville ju, som ni kanske vet för det här laget, så ska jag och Fredrik åka till Zanzibar i december. Och jag ser så mycket fram emot det, det ska bli en avkoppling efter detta året, alltså holy shit. Men, vi ville verkligen åka till Korea, eller Sydkorea, och det är verkligen, det är typ min drömdestination. Jag är inte speciellt resig människa, men jag skulle jättegärna vilja åka till Korea och lära mig mer om den koreanska kulturen och så. Ja, jag vet inte varför jag kände att jag ville berätta det, but I'm excited. Jag trodde i alla fall att de var väldigt mycket unisex, att hudvård är hudvård liksom. Men det här är alltså en Organic Leaves Roots Toner for Men. Jättepluttig storlek, vi får se vad det blir av det här.
Sedan är det en body cleanser, organic fruits. Jag älskar förpackningen. Det här verkar vara ett väldigt så här naturligt märke också, jag måste dofta. För att jag vill nog ändå behålla det mesta. Oj. Okej. Exciting. Biodegradable plastic är också den här. Vilket är väldigt mycket dyrare än vanlig plast. Vilket är fantastiskt, fantastiskt bra. Så kul. Body cleanser. Helt OK storlekar. Det här är ju som sagt verkligen en typ av kalender. Som antingen måste man redan älska märket. Och vet att man vill testa massor. Eller använda massor. Eller så, eller så måste man vara jätteintresserad av märket. Och det var det som drog in mig, att jag skulle vara jättetaggad på att testa lite, för att jag vet inte var jag ska börja någonstans. Det här är också lotion for men. Alltså det här är då, antar jag, dagkrämen i samma. Men jag kan inte riktigt svara på om det är så. Jag tror att det står ganska mycket med beskrivningar här bak. Jag ska visa er hur det ser ut bara. Men jag vill inte läsa det innan, för jag vill öppna kalendern. Men sådana här kalendrar, jättesvårt att avgöra om det är värt eller inte. För det kan bara, alltså, om du använder allting och faktiskt testar allting i så här dyra kalendrar som är specifika märken, då är de här priserna alltid. Kajas är det, den här är det, Body Shop, Rituals. Men du måste vilja verkligen testa allting. Det är därför jag upplever att en blandad kalender ibland kan vara lite lättare att vara OK med att den är dyrare. För att det är oftast större storlekar från många olika märken. Så att man kanske testar allt så, men kalendrar är ju bara värt det om du verkligen vill testa allting. Åh, solkräm! Det här är Sun Cream SPF 50. Om jag ska ha den här tar vi ut direkt. Åh, låt oss se. Den ser väldigt lotionig ut. Okej, den här ska jag börja testa ut direkt. Alltså direkt, direkt. De här tuberna för övrigt är 10 gram. Och det säger inte så jättemycket, men det är inte jättemycket produkt i de här. Så att storlekarna i sig är kanske inte jättevärda. Vi fortsätter, sen har jag en liten water cream, de är väldigt väldigt gulliga. Och jag uppskattar verkligen hela organic plast grejen. Det här är water cream, organic flowers. Mycket blomma, mycket mycket blomma. Spännande, en liten kräm. Som sagt, det är inga enorma, jag tror att jag väntar med mittendelen lite. Jag går vidare här, organic, nu ska vi se, toner. Toner refresh. Den här ser nice ut i konsistensen. Den ser lite så här tjock och härlig ut. Gosig liten toner. Spännande. Sedan har vi en foaming gel. Och det antar jag är till ansiktet. Det ser ut som att typ allting är fermenterat, eller är det det? Är det kanske deras grej liksom? Jag vet inte om det där är en grej i hudvård generellt. Jag förstår ju att fermenteringen är en big deal i Korea. Men undrar om det är det i hudvård specifikt. Här specificerar de väldigt mycket att det är fermenterat. Men är K-beauty ofta det? Är det någon som vet det? Så do tell. Jag vet inte om det är någonting unikt för det här märket. Eller om det är en cool K-beauty grej. Sen har vi också fått deras shampoo för oily scalp. Vad var den förra? För dry scalp. Men jag som är torr och oljig, ska jag använda båda då? Eller ska jag välja vilket hudbesvär som är störst? Jag hoppas att jag får balsamet. Då ska jag faktiskt testa dem. Här har vi en till lotion refresh. Okej, alltså jag kan inte säga så jättemycket om produkterna. Men jag vill ändå visa er såklart. Den här kalendern intresserade mig faktiskt så mycket att hade vi varit hemma i december, då hade jag nog kunnat tänka mig att ha den här kalendern som min adventskalender i december. Men nu är ju vi borta, så det är ju inte så lönt. Body lotion också. Antar att den är lite matchande cleansern till kroppen, eftersom de ser lite liknande ut. I'm not angry about it. Nu ska vi se. Sedan har vi en nourishing cream. Det är precis som deras gelcream, fast en lite fetare variant. Det luktar så gott. Exciting, exciting. Det är en väldigt, väldigt vacker kalender i alla fall. Och jag vet att det går fort, men jag vet inte vad jag ska säga om sakerna. Nu ska vi se. Vi har fått en hair essence for damaged hair. Jag vill jättegärna veta om det är som en conditioner, eller jag ska se om jag kan öga igenom utan att förstöra allting. Där. Hair essence. Formulated to protect weak and damaged hair. Nu ska vi se. För skadat hår, de aktiva ingredienserna soja, korn och mungbönor ger näring och gör håret hälsosamt och glansigt.
massera in på handtuksorkat hår. Då är alltså det här en efterduschbehandling. Spännande, jag får definitivt läsa mer sen. Nu går vi över till mitten sektionen då. Här har vi, nu ska vi se här, är något lite större. Så ska vi se om jag kan få upp den här. Oh, vi har fått deras Deep Rich Lip Scrub. Och det här ser ut att vara en fullstorlek för den är så stor. Oh, innerlocket skulle ha gått för Anders. Oj, vad gott den här luktar. Vet ni vad den här luktar? Jag måste nog ha det där inner. Skitsamma, jag fixar det sen. Okej, det här luktar så gott. Jag vet inte ens vad jag ska beskriva det som. Det luktar, vet ni de här svarta tuggummin, lakritstuggummin som man åt när man var liten, shake. Ni vet, som fanns vid Jänka och dem. Jag tror att de heter shake. Precis så luktar den. Spännande. Absolut, superkul. Älskar lip scrubs. Jag går vidare till den bredvid. Där är det cleansing oil. Det gillar jag. Är det cleansing oil till kroppen eller till ansiktet? Den är också plomberad. Fan vad bra de är på att plombera saker. Cleansing oil i alla fall, det älskar jag. Använder varje dag. Både till kroppen och till ansiktet. Sedan har vi toner original. Nu ska vi se här vad det är vi har fått. Vi har fått toner for men och toner refresh. Och det här är toner original. Jag älskar ju toner, det är typ min absoluta måste. Min rutin. Vi har en hand cream. Organic flowers hand cream. Oh. Den här luktar körsbärs. Oj, nu ska vi testa den tydligen. Den här luktar körsbärsblomma. Gud, jag brukar inte pilla så här mycket i kalendrarna. För att jag brukar inte vilja spara så mycket. Men något med det här märket gör mig superintresserad. Åh, oh, luktar jättefräsch körsbärsblomma typ. Åh. Oh. I'm excited about that. I'm keeping you. Ja, obvi. Nu har jag ju redan öppnat den. Nu ska vi se här. Jag fortsätter här. Här har vi fått en foam cleansing cream. Vad fick vi tidigare? Foaming gel. Det går så bra nu. Foaming gel och foaming cream. Superspännande. Jag älskar att testa rengöringar. Det är typ en av mina favoritsaker att testa. Sedan har vi lotion. Det här måste vara den som jag har testat, tror jag. Lotion. Nej. Det är en toner. Det borde vara ett originaltonen då. Jag vet precis hur den ser ut. Det är typ en vit rosa flaska. Jag gick igenom två stycken. Jag fick i kalendrar förra året. De har ni nog sett dem i mina entries, tror jag. Vi har en. Oj oj. Jag tryckte in den här längre in. Skit också. Nu är allt kladdigt för att jag tog handkräm på mig. Hur orutinerat var inte det, hörni? I nästa lucka så har vi i alla fall Eye Essence Brightening Anti Wrinkle Eye Cream. Och det är 3 ml. Så inte jättestort, jag vet inte riktigt vilken prispoint Vamissa ligger på. Om jag ska vara ärlig, jag hoppas att det kommer någon mer full size här framåt slutet. Här har vi en till burk. Deep Rich Lip Sleeping Balm. Oh my god, är det något jag älskar? Åh, oh, så är det Rich Sleeping Lip Balm. I'm keeping it. Ska se. Åh, det är den här. Okej. Det här är Deep Rich. Det är precis den här. Vi fick den i flera kalendrar förra året. Jag behöll två, använde slut på två. Den här är helt fantastisk. Jag är så glad att den här kom igen. Det här är också den produkten som ni har varit såhär, gud, du måste testa mer för att missa om du tycker om den. Så den här kommer jag 100% att behålla. För att jag tycker att den var så himla bra. Åh, vad roligt. Jag hade verkligen hoppat på det när jag betalade för den här nu, att den hade kommit, för att jag var sugen på att köpa den igen. Sedan är det Rich Body Butter till kroppen. Och vi har ju fått body lotion och body cleanser, så den hör ju hemma i kroppsfamiljen. Vi måste ha två kvar här i hörnet. Nu ska vi se. Lotion. Double Rich Lotion. Så det här måste ju vara dagkrämen för väldigt torr hud. Och sen i slutet då så är det en kvar och det är en cleansing water. Jag gissar att det kanske är lite mer som ett micellärvatten. Men jag kan inte säga helt säkert. Jag ska se på baksidan nu. Vad det var jag funderade på. Lipscrubben är jag så taggad på och sleeping balmet alltså. Cleansing oilen var det jag, det var till ansiktet. Det var ju taggande, då ska jag definitivt testa cleansing oilen också. Jag tyckte att det här var en helt okej kalender. För mig så var det en väldigt rolig kalender. Direkt kommer jag säga att jag kommer behålla ganska mycket utav sakerna. Jag tror att jag ska ha alla rengöringarna kvar och så. Och några utav tonerna, de blir perfekta att ha med
när jag åker någonstans. Men den här är så jädrans bra, så jag är jätteglad att den här har kommit in. Så jag tyckte att det här var en trevlig kalender. Ni själva får avgöra om ni tycker att det är värt prislappen. Hade jag haft den här december så hade jag nog varit jättenöjd, tror jag. Även om, alltså ni måste förstå att jag har lite andra preferenser på hur min egen kalender skulle se ut än vad en normal konsument har. För att det här, jag skulle bli jätteglad att ha den här för att jag är så intresserad av det här märket och vet ändå inte var jag ska börja. Men för en person som kanske inte testar lika mycket smink och skönhet som jag gör, då vill man kanske ha lite mer fullstorlekar. Men tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!